kommer visa två stycken skålar som är miljövänliga och återvinningsmaterial kan man säga. De här skålarna är gjorda av bambu. Och de går även de att tvätta i diskmaskinen och tvätta som vanligt. Det är lite större skålar. De har lite tyngd. De är precis lagom. Om man tittar på här som till Åke, så skulle han ju lätt kunna äta mat i en sån här skål. Men var rätt så perfekt till honom. Finns i grönt och rosa.